I början av 1800-talet stod valet att antingen bygga om den gamla medeltida kyrkan, eller bygga nytt. År 1841 fick länsbyggmästare Karl Robert Palmer i uppdrag att upprätta ett förslag på en ny kyrka. Senare bearbetades ritningsförslaget av arkitekten vid Överintendentsämbetet i Stockholm, Carl Gustaf Blom Karlsson. Församlingen var dock inte nöjda med Blom Karlssons ändringar och han fick göra en ny ritning som till sist godkändes. Sakristian fick sin plats i ett av de två mindre rum som omger tornet. Den nya kyrkan byggde i så kallad empirstil uppfördes under första halvan av 1840-talet. I samband med att man byggde den nya kyrkan revs den gamla medeltidskyrkan som var belägen cirka 50 meter väster om den nuvarande och som troligen var av typ, liknande de gamla kyrkorna i Myrsjö, Vallsjö eller Nävelsjö. En kulle som är en kvarvarande rest av en gravkammare, anger idag platsen. Invigningen av Björkö nuvarande kyrka förrättades 1850 av biskop Kristoffer Isaac Heurlin. Altaruppsatsen från den gamla kyrkan med motivet Nattvardens instiftande utfördes 1761 av en bildhuggare Ullberg och har sin plats på norra långhusväggen. Namnet kan skapa en del förvirring, i, i varje fall i vår del av landet då det fanns flera träsnidare med namnet Ullberg. Den mest kända av dessa var en mycket produktiv skånsk bildhuggare och gästgivare i Hurva utanför Eslöv men som senare slog sig ner i Finja utanför Kristianstad. Det fanns också flera bildhuggare i Västergötland med namnet Ullberg. Skaparen av denna altaruppsats anges vara en Johan Ullberg Johansson men det fanns också en bildhuggare Magnus Ullberg Johansson som bland annat gjorde den predikstol som finns i Habo kyrka. Den altartavla som nu har sin plats i koret med motivet Jesus välsignar barnen är utförd 1865 av den födde konstnären Bengt Nordenberg Trots fattig uppväxt fick han 21 år gammal chansen att studera vid Konstakademin i Stockholm. Han studerade sedan bland annat i Paris och Rom innan han slog sig ner i Düsseldorf. Dopfunten i kalksten togs i bruk 1939. En förändring av interiören skedde i början av 1900-talet, om man bestämde att det begravningsvapen som fritt den gamla kyrkans väggar skulle få plats i den nya. Vapensköldarna, så kallade begravningsvapen eller anvapen, är från betydande släkter i trakten. På södra väggen hänger vapnet över löjtnant Friherr Gustav Mörner till Rödjenäs, som dog 1734. Till vänster i koret syns vapnet över löjtnant Friedrich Dusse till Sjöryd död 1751. Den tredje skölden som hänger till höger i koret är man osäker på. Den kan möjligen vara över Samuel Dusche till Sjöryd som dog 1672 eller över kapten Christian Samuel Dusche som dog 1711. Anledningen till förvirringen är att namnet tycks ha blivit ommålat vid ett senare skede. Den första orgen var byggd 1848 av den flitige orgelbyggaren Sven Nordström från Flisby. Orgeln byggdes om 1950 av Bo Vedrup från Uppsala. När orgelverket sedan 1967 ersattes av ett nytt byggd av Olof Hammarberg i Göteborg och som många anses vara hans främsta bygge behöll man den gamla fasaden från 1848 års orgel. I kyrkan förvaras också den gamla 1400-talsklockan som byttes ut 1988 eftersom den fått en spricka och efter lagningen inte återfått rätt klang.